58 58 Djelovi tjela Kroppsdelar Kroppsdelar Certam muškarca Jag ritar en man Jag ritar en man Prvo glava Först huvudet Först huvudet. Moskarets nosi Sheshir. Mannen bär en hatt. Mannen bär en hatt. Kossa se nevidi. Håret ser man inte. Håret ser man inte. Uschiseta Koger nevide. Öronen. Ser man inte heller. Öronen ser man inte heller. Lägga nevide. Ryggen ser man inte heller. Ryggen ser man inte heller. i Jag ritar ögonen och munnen. Jag ritar ögonen och munnen. Moskarets pläse ismiese. Mannen dansar och skrattar. Mannen dansar och skrattar. Moskarets ima dug nos. Mannen har en lång näsa. Mannen har en lång näsa. On nosi stap urukama. Han har en käpp i handen. Han har en käpp i handen. On Han nosi i shawl och kovrata. Han har också en schal runt halsen. Han har också en schal runt halsen. Zima je i hladno je. Det är vinter och det är kallt. Det är vinter och det är kallt. Rokesu jake. Armarna är kraftiga. Armarna är kraftiga. Nogesu takoger jagke. Benen är också kraftiga. Benen är också kraftiga. Muskarat je od sniega. Mannen är av snö. Mannen är av snö. On nenosi hlače i kaput. Han har inga byxor och ingen överrock. Han har inga byxor och ingen överrock. Ali muškarac se nesmržava. Men mannen fryser inte. Men mannen fryser inte. är en snjegovic. Han är en snögubbe.